Årets startfält är väldigt spännande att se. Vi har med folk som har tävlat i landslag, tävlat i tävlingen innan, vunnit till och med. Så det är väldigt bredd, både åldersmässigt, kunskapsmässigt och erfarenhetsmässigt då. I år kommer vi testa de tävlande i teori. Det är en sak som glöms bort lite grann, varför vissa saker fungerar som de gör med varandra och varför blir det så när man lagar mat. Jag tycker det är en väldigt viktig del. Råvarukännedomen, som också är ett intressant moment, det innebär att de tävlande kommer in i ett rum. Det är fem grupper, det är fem råvaror i varje grupp. Och då ska man skriva upp givetvis vad det är för råvaror. Det är lite det som ska vara vår styrka i juryn, att vi kan plocka ut de bästa givetvis. Receptet måste överensstämma med det man presenterar och bilden måste vara identisk. Jag förväntar mig vällagad och bra mat. Det ska vara hög kvalitet på det, det måste det vara helt enkelt. Jag har mina 59 också, va? Det är ju alltid risken att man blir lite väl övertaggad och missar grejer. Man är för på. Den som gör minst fel och är i tid. Vi har lagt till en del i tävling som vi kallar handlagstest. Och det är bara för att vi känner att man börjar tappa lite grann av hantverket. Man ska kunna hantera en kniv och lite andra redskap givetvis i köket för att kunna kalla sig svensk mästare i professionell matlagning. Sen är det råvarukorg som kommer tillbaks igen och det innebär ju att man får ett litet skafferi där man får använda sig av råvarorna och ska presentera då sex tallrikar på hyfsat kort tid. Det finns lite extremare smaker som vi vill se om någon vågar ta in och om de vågar ta in dem att de hamnar på rätt sätt. Välkommen till Restaurangakademin där vi ska presentera de åtta finalisterna som går till då final i Kungliga Tennishallen. Jag tror vi ska gå ganska rakt på sak, så att vi börjar. Första finalist. Det är Mark Moses. David Lundqvist. Peter J. Ludvig. Lars Niklasson. Jonas Alvin. Anders Jonsson. Den sista finalisten är Magnus Persson. Välkommen. Vi tog med oss från kvalet att ha teoriprov och råvarukännedom. Utan att veta så tror jag att man kommer ligga inom ett ganska litet poängspann i gänget. Man får ju hela tiden gå tillbaka till smakminnet när man står där och sen så är det ju visst utseendemässigt vissa ostar eller äppelsorter kan man ju sortera bort i och med att man vet hur de ser ut. Nej, när jag kom in i rummet och skulle köra teoriprovet så var man lite tagen på sängen. Jag var inte riktigt beredd på att det skulle köra igång så snabbt. Men det var roligt. Det var väldigt spridda frågor i kategorin liksom. Både rätt och svårt. Under fredagen så hände det väldigt mycket. Vi började tidigt med förberedelser. Hacka, skära, svettas. Det blev en lång dag. Det tog ut sin rätt hos många. Många var trötta på slutet. Varmt välkomna till årets kock 2018. Efter den här första dagens utmaning, alltså redan i eftermiddag, då är det fyra utav finalisterna som kommer behöva lämna tävlingen. Det är, tycker jag, ett väldigt jämnt startfält med åtta väldigt kompetenta, duktiga kockar. Så att det är väldigt ovisst. Ingen är här för att komma sist. Råvarukorgen har fått veta här nu i morse och det ska vara otroligt spännande att se nu vad de kommer göra. Jättefina råvaror och när man blir glad att få jobba med de sakerna. Det passade mig perfekt. Eftersom det är vegetariskt, det svåra det kan jag tycka, det är ju kanske att hitta en huvudvara, någonting att bygga rätt med. Så skulle jag tänka, vilken råvara vill jag ska vara huvudpjäs? Det enda som är svårt när man kör råvarukorg är att man inte har jobbat på tajmingen. Smakerna ska man, om man är på den här nivån, kunna leverera. Men tajmingen är just att kunna vara på minuten klar. Den är en utmaning. Det är bra matlagning. Det är kul också att se att det är så mycket variation på grejerna. Alla har ju fått samma förutsättningar, samma råvaror. Och det är väldigt kreativt och intressant att äta. En tränad rätt. Det är en grej som man kan förbereda sig på. Men det kommer också vara en hel del moment som kockarna inte kan förbereda sig på. Samtliga kockar ska öppna 10 pilningsmusslor. Vi vill se kvalitet, ordning och reda och snyggt och prydligt. När varje finalist är klar och har gjort sitt så är det så här det ska se ut helt enkelt. Ja. Mm.
Har du gjort det här förut, då är det inga konstigheter. Har du inte gjort det, ja då är det ju problem självklart. Att alla öppnar framför publiken, öppnar pingismuskler, det var ett uppskattat inslag. Kanske inte av finalisterna, men av de som tittar. Nu blir det en tävling i att slå en majonnäs. Det gäller att göra den godaste. Bara slå en majonnäs. Jävla ska olja ner äggen. Så. Det som väntar oss nu det är att finalisterna om en liten stund ska leverera sin rätt nummer två. Det är den tränade rätten. Jag tänkte att jag ska försöka laga så jäkla god mat som möjligt. Ja, den här rätten är ju klart bättre känsla än den tidigare rätten. Det känns jättekul att få laga maten och jag tycker det är det absolut viktigaste. Det är imponerande att se den höga tekniken som alla arbetar med och fantastiska smaker. Så att de som har tävlat här idag gör ju inte arbetet lätt för oss. Nu är det klart. Vilka fyra som alltså går vidare till morgondagens tävlingar? Det är klart, det känns fantastiskt att vara bäst, ha mest poäng av alla. Sen var det ju vissa dippar. Att jag fick så höga poäng på matlagningsdelen är jag mest nöjd med. Det har varit en lång dag, mycket god mat och det blev ju en väldans spänning för poängen har ju legat ganska tätt hela resan. Och det är ett jäkla gott gäng imorgon, fyra otroligt duktiga killar. Lördagen började tidigt. Det var hit och titta på killarna när de skulle stycka lamm och få fram sina fem detaljer som de skulle lyckas ta fram. Det som kommer nu blir en snabb, intensiv uppgift. De kommer få en kokt hummer. De ska göra 8 fingerfoods. De var jättegoda allihop. Man har tagit vara på sin majonnäs och fått fram hummersmaken bra. Alldeles strax så kommer våra finalister att presentera varsin rätt med pilgrimsmussla som huvudråvara. Och det som jag tycker är spännande med pilgrimsmussla är att man kan göra den på så pass olika sätt. Den är en väldigt stark råvara. Lika jämnt som det står på tavlan här så är det ju lika jämnt hittills i det vi har ätit. Själva varmrätten, det sitter ju ofta i den på något sätt. Även ifall det är flera olika tävlingsmoment som är mycket värda. Det ska ju som sagt serveras lamm som sista tävlingsrätt helt enkelt. Trevliga rätter så här långt. Tycker det är också kul att se att de jobbar mycket med grönsaker och att det blir liksom väldigt välkomponerade tallrikar. Och nu runt klockan 3 ska vi faktiskt få reda på vem som tar hem titeln Gastronomiska akademins meritmedalj i guld och blir årets kock 2018. Det är stort. Svensk mästare i professionell matlagning 2018 är David Lundqvist! Det är en jävla klimax det här alltså. Hårt jobb under lång tid lönar sig alltid. Bara fortsätt jobba och jobba och jobba och jobba så kommer man fram. Det känns sjukt bra. Jag vet att det väntar ett jävla äventyr så det ska bli jätteroligt.